Medan Robert Berg tar sig hit till vinnarsegern så tänkte jag skulle gratulera ägarna. För jag hörde ett riktigt segerjubel här på publikplats. Ja, äntligen ramlade kronan ner. Han har slitit hårt i sommar. De har varit heroiska, det är en jävla kämpa. Nu äntligen fick han visa. Det gick ändå sakta första varvet, men han lyckades fixa det. Hur var upploppet att beskåda? Ja, det var ju ödet som vanligt. Jobbigt. Man hade hört på Robert Berg inför att han hade sagt att hade han haft spår 4 så hade det kunnat varit en straffspark. Ja. Men det här kunde strula till det. Ja, det hör du inte Berg säga ofta. Men så var det nog, för att han var nog i riktigt, riktigt toppform. Men spår 9 och Jägers, det vet ju alla att det såg ju mörkt ut varvet kvar. Men han lyckas trolla dit ändå. Hur mycket värmer en sån här seger? Ja, det är det livet går ut på. Mat och detta. Stort grattis. Åka buss. Grattis. Nu är han på plats alldeles strax, Robert Berg. Får göra en high five med publiken efter att ha vunnit med Kagan. Ja, vi hörde på förhand att det var surt med ett bakspår, men det löste sig ändå. Ja, det gjorde det. Det var väl lite grann som det... Ja, det såg rätt så bra ut första 250, men sen var det mycket att börja fundera på där när han hängde tredje spår och hur länge han skulle hänga kvar där och så där. Och ändå gick det inte så fort heller, så att det var lite huvudbry där. Och du hade med dig krafter, jättemycket krafter från det senaste loppet till det här. Ja, det brukar ju vara bra. När man startar vecka så är det fint att ha mycket krafter kvar. Då brukar de bli en riktig topp på dem. Vad kände du in på upploppet? Det kändes bra. Jag visste att han skulle ta lite höger tömmarna. Lite så när jag anfallde tredje och fjärde spår. Men jag hade mycket att köra med. Så att jag var väl mer rädd att skulle förvåna om jag inte vann, om man säger så. Vad säger du om Kagan nu då? Ja, men han är ju fantastisk. Och det var lite skrockfullt här i veckan. Så det måste vara första häst jag tar med silver och aldrig vunnit silverdivision. Med. Så att det var verkligen i elfte timmen. Och det är jättekul nu att han får vara med i en final också och avsluta silverresan på det. Härligt. Annars är det mycket, det pratas väldigt mycket om flytt hit och dit. Börjar det ljusna någonting för dig? Ja, enda ljusningen är väl att gården i Sundsvall kom ut på Hemnet idag. Då, så alla kan valfritt gå in och titta nu. Så får vi se vad det blir då. Det är, planen är ju, som många vet kanske, att jag ska sälja någon av gårdarna förhoppningsvis. Så får vi se efter det hur livet blir efter det. Grattis till det här och lycka till framöver. Ja, men tack. Och med försäljningar. Ja, det behövs verkligen. Robert Berg med Kagan är det som avslutar V75-omgången på Jägersro.